Då var det onsdag morgon och vi fortsätter med våran deg här nu. Idag är ju bakning på gång. Det är inte ditt money, det är mitt money, tror jag. Ja, vi ska baka tunnbröd. Och barnen ska klä på sig och borsta händer och så vidare. Och så står de på skola och förskola igen. Så att vi kör på här. Klockan är för över 47, så att det är bara att köra. Klockan 8, eller? Ja, den är 7:45, då är den klockan bakom den. Mm. Är du redo? Jag måste vara redo. Nu är jag, kör vi. Vi har mamma med och här mm. baka för. Årliga baket. Mm. Ni brukar se henne en par gånger om året, är det här en gång? Ja. Här har vi mamma. Ja, välkommen in i videon. Tack! Och nu ska liksom, hon få kontrollera degen här. Det här är ju alltid ett nervöst moment. Därför att det är hon som är den hårdaste kontrollanten på jorden vad det gäller bakning. Ja, precis. Vin är svettig. Ja, jag är svettig. Nervös. Ja, visst. Så nu ska vi köra degkontroll. Förra gången tror jag att jag fick själv för att den var för hård. Eller om det var förra gången. Sänk lite grann. Lite högt. Så, gör nu som mamma säger. Ja, upp lite. Upp lite. Ja, men du sänker för mycket. Ja, där, nu är det bra. Ja, det är exakt. Nu är det. Ja, det såg jag. Alla står på tå. Det är tur jag filmar det, därför då kan jag kolla sen så att det har varit bra. Vi får mäta och göra så att det blir ett litet streck någonstans. Det skulle man kunna göra. Ja. Vilken bra idé. Men tanter, de krymper ju. Nästa år kan man vara en... Man får ha, det är säkert någon formel på det. Gång, du vet, x gånger 1,02, det blir så här, för att varje år så minskar det med 0,2. Ja, nästa år behöver vi säga inte ordet, det kan vi göra så att vi vet det. Va? Där blev inte det. Nej. Nej, det är klart. Det är klart inte. Nej, den där var jag noga med att diska av innan vi får det, för ja, det har jag också fått själv för en gång att jag inte hade gjort det. Nej, nu ska vi köra degkontroll här. Ska du gå och gömma dig som jag för kameran? Ja, varsågod, ta värld. Så går jag och gömmer. Jag tänkte se lyfta upp den här. Ja, det är nästan för
Ja, han var lite värdelse. Ja, men då blandade vi inga mjölk. Det där går inte heller ut. Nej. Eller? Ja. Vi tar lite åt gången bara. Vi får nog inte ta så mycket här. Nej. Han var lösa. Hampus tänker, vi vräker på hela. Ja, ut med allt. Jag tror inte vi tar någon mer att läsa på. Nej, det är en mamma som är stan. Det står om att få två filmer. Vet du hur det löser för hårt här? Jag har inte ätit idag. Han låg och sov nu. Ja, han är han var borta och jag tog reda på någon väg som den där Daniel hade lämnat som han hade fått. Han var ju där och kapade med motorsåg och tog mig hem igår. Mm-hmm. Han var trött. Tingvalla, va? Yes. Jag är inte vi. Varför var det man bara fick ström? Då är vi hemma och... Ljuset har slocknat. Ett ljus har slocknat. Alla ljus har slocknat. Okej, det blev visst strömavbrott här. Klockan är 20:04. Vi har precis... Ja, jag hoppas det. Alltså, jag har precis lastat in brödet i frysen. Alltså, nu har vi mycket tunnbröd. Ja, vi har bröd framme också. Ja, vi skulle ju försöka laga mat här nu. Alltså, faktiskt så känner jag att jag är ganska hungrig. Så det var läge att få ordning på mat. För vi har ju bakat hela dagen och så har vi ätit tunnbröd liksom så. Ingen riktig mat. Ja. Nu kan vi inte laga mat. Jo, om vi går till husvagnen förresten. Men det kändes lite drygt. Ja, kolla. Men varför är mörk här? Ja, det är strömavbrott. Varför? Du vet inte. Tomten kommer då. Jag tror att man bröt. Tomten, ja. Men man kan inte laga mat. Inte inne här nu. Det är bara... Nej, ja, husvagnen kan vi laga mat. Ja. Ja. Ja, vi ska se hur vi löser det här. Och strömmen kom tillbaka efter ett par timmar här. Det var bra. Klockan är 6:30 och nu ska barnen äta riktig middag till kvällsfika. För det var kvällsfika till middag. För de fick äta tunnbröd när vi skulle äta middag. Och för chicken nuggetsen var i ugnen. Alltså, vi gjorde lätt för oss idag. Okej, okay, lite hastigt klippt här, eller tvära övergångar, men barnen behövde verkligen äta, göra sårning och gå och lägga sig, så nu gjorde vi det bara så rakt av. Det är lite sådär den här tiden på dagen, nu efter eftermiddagen, barnen är trötta, de är hungriga, de är griniga, man ska försöka rodda det här som förälder utan att få en liksom... Ja, hjärnblödning på köpet. Så att det är klart nu. Och det gick ändå hyfsat smooth idag. Nu håller vi på att grillera skinka här.
Årets första julskinka befinner sig i ugnen. Ja, det här ska bli gött. Det är också onsdag. Vad var det? Jag måste kolla. Jo, det är onsdag. Date night. Vi ska, nu lägger vi bort allt jobb. Och så tar vi det lugnt och fint här. Käkar skinkstut tills det sprutar ut öronen. Vi har ätit ganska mycket tunnbröd idag. I alla fall Linda och jag då, som var och jobbar med tunnbrödbakningen då. Men det blir bra. Det blir gott. Vi har degat på jobbet. Ja, roligt Erik. Roligt att du flikar in här i slutet av dagen. Du lobbar eller? Ja, jag gjorde det. Mm. Så att vi har degat och Erik kan jobba. Det gör vi idag. Det hade tydligen strulat till sig på jobbet. Hörde vi här. Ja. Ja, så att du har varit lite sen hem. Men nu är du i alla fall hemma. Och nu säger vi tack för idag och så ses vi imorgon. Då har vi torsdag morgon och vi är på väg upp på övervåningen. Tanken är att börja på med barnens rum där uppe. Nils, Signe och Birk har ju sina rum på, alltså den här. Jag har saker i händerna så jag kan inte peka, men man för oss. Och de rummen, ja, schysst. Kameraman. Kameraman. Så jobbar han lite grann idag, va? Får jag få skit för det här? Eller jag. Eller du. Jobbar jag verkligen? Nej. Jag håller bara en kamera. Skitsamma. Fast jag syns knappt. Oh, ja, vänta. Ja, jag har ju skärmen åt fel håll, ursäkta. Nu. Ja, nej men i alla fall, vi tänker vi ska gå upp. Vi ska inte tapetsera eller måla någonting i Nils och Signes rum. Men de ska få en gardinstång och gardiner. I Birks rum ska vi däremot måla om. Det har vi pratat om i föregående blogg, tror jag, va? Så vi har köpt färg och grejer, men det är ju lite underarbete först. Nu ska vi göra det hyfsat riktigt. Kanske inte helt riktigt. Helt riktigt, så tänker jag måste vi riva ner tapeter och grejer. Nu ska vi nog kanske bara spackla och fixa så att det blir snyggt. Så. Det är planen. Jag har tagit fram den här. Jag har tagit fram gardiner. Jag hoppas att vi inte behöver stryka dem här. Nej, då måste vi ringa hem Erik. Ja, Erik är våran första stryker. Han är ju Iron Man. Ja, igår. Moa frågade Erik, kan du stryka mitt Lucia-linne? Och så säger Erik, men jag jobbar ju så mamma kan göra det. Hon bara, nej, inte mamma. Hon bränner ju sönder gardiner. Och ni som har hängt med oss några år vet att jag till jul skulle stryka några gardiner för något år sedan och brände typ sönder hela gardinen. De har inte gjort ett jord för att stryka. Ja, i alla fall från det ena till det andra. Vi är tillbaka igen. Så ja, där inne ska de målas om och göra lite mer. Så att vi går väl helt enkelt upp och börjar. Det som vi ska göra nu först är att ta med oss en skruvdragare och skruva upp för att få upp den här. För innan sitter den här, ni vet, 70-tals skena. Ja, det är sådana kul grej som satt i lägenheter. Typ sån sitter där uppe. Vi byter dem mot en vit, enkel sån här bara. Så blir det i alla fall lite bättre. Häng med. Dun, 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 dun. Den här hallen är inte helt klar heller, men nu fokuserar vi inte på den. Utan här inne har vi Birks rum. Det här är ju Elliots för detta rum. Just det. Och Elliot har ju haft det här rummet ganska många år. Och jag vet inte när vi tapetserar. Kan det vara 4-5 år sedan kanske? Nej, men längre. Är det längre sedan? Eller? Jag vet inte. Nej, men ja. Nej, jag vet inte. Hur som? För Elliot valde ju det här rummet redan 2000... innan vi flyttade in. Nu säger jag, 2013 flyttade vi in. Ja, och på, var du liksom det när vi på våren på, eller på, ja, på visning då skulle han ha det här rummet och sen han haft det, sen var det omstrukturering i och med att vi var borta och då flyttade han in i rummet som är det, alltså ja, ja är det, han och Birk har bytt rum. Ja, precis. Mm. Birk hade det rummet innan, nu har ja, nu är inte den ingången här för er som inte vet hur huset ser ut. Det här är ju egentligen bara en
vad är det här? Det är en skrubb och så är det en genomgång som inte egentligen används. Nej, utan det är en dörr in. Den är öppen för att de ska kunna gå igenom om det ska, ja men tänk om det brinner ja. Och sådär. Men det är ingen, vi använder den inte utan den är bara stängd. Precis. Så då fick Elliot det och det passar egentligen bättre för i det där rummet finns det inget fönster ut utan det är ett fönster in. Ja. Alltså det är ett fönster in i hallen och sen är det fönster ut. Ja. Och Elliot är ju typ inte i sitt rum. Och är i sitt rum, då har ju han ändå mörkt för att han sitter och spelar. Det är ett gamingrum och då ska det vara mörkt. Så att det passade väldigt bra att de bytte rum då. Ja, faktiskt. Ja, här var det alltid neddraget. Han gillar ju inte fönster. Han... Elliot, nej. Han hade alltid neddraget. Ja. Ja visst, så att det var... Nu var det faktiskt neddraget också, det är därför lite inbjudande. Just, men det här nu då är planen. Nu ska vi snacka plan här lite grann först innan vi börjar jobba. Planen är att den här stjärn- och ränder-tapeterna som var så fina när vi satte upp dem för några år sedan är inte så kul längre. Nej. Så det ska målas över. Det ska upp ett draperi här. Det har suttit ett draperi här. Ja. Men det var väldigt mångfärgat och passade inte riktigt in. Nej, kanske. Min mamma suttit till Elliot för jättemånga år sedan och nu passar det inte riktigt. Så jag tänker att vi kanske kör ett alltså, till. Vi har köpt en typ blåaktig färg av något slag. Ja, ocean blue. Ja, inte alls vad vi tänkte tror jag. Men Nej. Jag tror att den blir fin. Ja. För jag tänker att vi kanske kör enkla vita gardiner eller någonting både till fönsterna och där. För då kan man liksom dra igen så blir det lite mysigt. Mm. Just det. Vi har inte gjort någonting här innan som ni ser utan vi har bara ställt in det exakt. Det är därför det är lite... Ja, det är lite... Vi visste att vi skulle göra om så det är liksom ingen idé att börja bråka allt för mycket och sätta upp saker. Så. Nej. Nu ska vi mer ta ner saker för att... Just det, vi börjar med att rensa ur för att sen kunna jobba. Har vi satt upp med det här? Jag vet inte. När man är rädd att tavlan ska ramla ner, då har man använt en sån här. Ja. Och med man, då menar jag vi, någon av oss. Vi tänker att vi tar bort, ni vet, den kratern som är inom och drar en skruv. Och så spacklar vi det. Och sen är det redo att måla. Alltså vi är så gammalt där liksom inte. Och tapeten går alltså, här. Den ligger inte på varandra som den gjorde på 80-talet. Så att jag tänker att det blir nog bra. Nu ska vi bara rösta bort det här översta lagret. Absolut bara klister i bakgrunden. Vi diskuterade igen hur vi skulle göra med listor, för det kan vara både och det där, att ta bort det här. Det blir absolut snyggast för målningens skull, men har man otur så blir det märken av kofoten
Eller så far dyket den genom plankan som ett hål istället. Det är bra. Men han säger att det är lyssat så jag får lita på det. Då har vi tagit bort allting, vi har spacklat och nu är det egentligen bara vänta. Så jag tänker under tiden så ska vi gå in till Nils och Signe och se status i deras rum. Jag såg mig inte snubbla bakom nu. Nej. På hunden. På den där hunden. Som är grå. Som alltså vi ser till det inte grått. Nej. Eller så är, alltså, är han bara i vägen hela tiden. Kolla den här då, han är ju kamouflerad. Har du det? Ja. Det ser ut som golv. Ja, oh shit, trappan på den. Jag har rufsat in penseln på halsen där. Ja. Det ser ut som var det på fest igår, Moses. Ja, vi måste fixa det här. Ja, faktiskt. Ska vi lägga ner rum här? Ja, vi kanske ska ta ner då. Det är snyggast när man målar. Ja. Ja, det jag skulle säga var i alla fall att vi går in till Nils Singel och sätter upp gardiner under tiden och kollar över. Alltså det är ju inte vi som har hett upp sakerna där, utan det är ju barnen. Nils Singel själv tillsammans med Isabelle och Moa. Det här rummet, som nu är Nils och Signes rum, var tidigare... Vem var det här? Nils? Ja. Alltså, när vi flyttade ut härifrån så var det Nils rum. Innan det så var det här Alexanders rum. Tapetserade vi det här till Nils? Ja, det gjorde det. Nej, Nils och Signe, Alexander hade det. Ja. Sen tapetserade vi det för Nils och Signe delade det ett tag. De delade, ja. De hade precis. Ju spjärnsängar. Okay. Har de haft där inne. Just det, det var som bebisrum då, ja. Ja. Mm. Men jag tycker att tapeten är fin. Liksom. Den behåller vi, för den är superfin tycker jag. Alltså, det är en newbies. Ja, har ni sett den här fina tapeten. Den är ju några år gammal. Ja, men jag tycker den funkar ändå. Det, ja, det gör den. Så att den behåller vi. Här. Alltså jag vet inte hur mycket vi egentligen ska göra här, men det finns ju... Alltså, men här är det mer att få rummet att fungera. Ja, det ska organiseras upp lite, för om vi tittar nu så är det ju inställt, som du sa, lite leksaker och grejer och byrån, eller ja, Kallaxvillan då, den, det ligger lite saker där inne i de här skåpen, vet jag inte riktigt. Det borde vara böcker i ett skåp. Ja, Moa har organiserat böcker, ja, i det här skåpet där borta, precis. Vet jag. Det var visad hon. Sen, det här kanske vi borde ta tag i. Mm. Det här är ju en efterlämning från Alexander. När han satte upp en LED-list här inne. Och gjorde det på eget bevåg med dubbelhäftande tejp. LED-listen gick att ta ner. Mm, inte tejpen. Nej. Och så här har vi efterlämningar i Isabels rum. Hennes gamla rum. Där följde helt tapeten med mer. Moas rum. Ja. Också vita som är borta. Precis, det är liksom... Det är fint, det är egentligen i källaren. Moa har ju en runt hela... Ja. Där har den fastnat, men det är ett annat material tror jag, så den har liksom fastnat fint. Ja, jag vet inte riktigt. Alltså, de LED-lister som är köpt så här självhäftande, de funkar ju inte i de allra flesta fall. Nej, de ramlar ner. De har barnen själv då många gånger tagit, du vet, det vanliga paketinslagningstejp och tejpat. Ja, precis. Och då blir... Det är ajabaja. Ja, det är det. Med sen. Då får man bita sig lite i tungan när man ser sådana saker. Och så får man liksom prata igenom. Hur ska vi göra det här för att det blir bra då? Ja, nej, men så vi kanske ska försöka ta bort det där och måla på listen där uppe. Ja. I alla fall. Men annars är det mer så här att organisera lite mer förvaring. Sätta upp tavlor. Ja, typ sånt här inne. För det blir ju nytt golv och listor och... Ja. Och sådär. Thank you.
gardinerna uppsatta, men jag inser ju nu att grått, alltså Irans problem, men tapeten, de här gardinerna beställde jag när vi bodde i Tenviken. Mm. Så jag hade inte liksom den här framför mig, vilket har gjort att jag trodde att den var mer grå. Ja. Den är ju beige, ser jag ju nu. Alltså jag tycker den är grön och beige och rosa. Ja, men grön och beige, men jag trodde den var grå och grön. Ja. Och så. Ja. Så att nu är funderingen då, vi ska köpa ett par beige gardiner hit istället. Och ta de här gardinerna in till Birksum när det är klart. Jag tror det kommer passa bättre. Det gör det. Men vi ska fundera lite igen. Om det passar bra i hans rum. Nu gör vi så här idag och så får vi se vad det blir. Ja, det blir bra. Det är samma mörkningsgardiner. Jag tänker det som vi inte kunde dra för. För vi vet ju alla att persienner, eller alla. Men i alla fall hos oss. Om barnen har persienner i sina rum så drar de inte dem självmant upp dem på morgonen. Nej. Nej. Men en gardin är ju lättare för när de inser att det är lite mörkt här inne. Då kan man ju själv dra iväg gardinen. Men att ta upp persiennen är ju svårare. Ja. Så jag tänker att det är lättare för dem då att ha en mörkläggningsgardin att kunna dra fram och för. Det blir bra. Jag hoppas det blir bra. Ta dem upp i alla fall. Jag kan blocka av det. Då har vi ätit lunch och spacklet har torkat. Så jag ska ta och lite snabbt bara sandpappra det och sen så kör vi en gång med målning. Nu ska allt målas över. Ja, eller vad tänkte du? Nej, jag bara undrar. Jag såg någon skrev på Instagram. Ska ni spara den randiga tapeten? Nej. nej, alltså, men nu lät ju negativ. Nej, jag känner ju så här, skulle jag spara något skulle jag spara den med stjärnor på. Mm-hmm. Ja, allt ska bort. Aha. Det är så. Ja, nej, men sen, den här färgen passar ju inte ihop med något annat. Så det är inte, då skulle vi behöva byta till en annan fondtapet om vi skulle ha en tapet också. Ja, en som är Ocean Blue. Ja, för nej, det är liksom fel. Nej, nu kör vi bort allting och nu är det gott folk. Vi har pratat om off-cam alldeles nyss. Så, när jag målar, då brukar jag måla själv. Jag brukar... Han vill inte att jag ska vara här. Nej, alltså, jag ställer frågan lite snyggt. Så jag bara, vill du, ska du eller jag måla? Jag bara, ja, vadå tänkte hon då? Så bara, ja, men alltså, ja, tänkte jag att jag, om jag ska måla, då målar jag själv. Linda tänkte, vadå, vi kan väl måla båda två, för då kan hon använda penseln och göra finliret, jag kan göra storslabbet. Ja, bara okej, det blir ett grupparbete där. Åh, det var det sämsta jag visste i skolan. Grupparbeten, för alltså, jag vill ju, jag är ju en sån. Ska jag göra någonting, det gör jag liksom i min takt, på mitt sätt och så vidare, oavsett vad det är. Alltså, till exempel spela piano. Jag är ju sämst på att göra det tillsammans. Alltså, vi kan inte spela fyrhändigt eller om han spelar och någon annan ska sjunga eller något sånt där. Det nej, det går inte. För jag bara, jag kör min egna lilla takt. Det kanske går lite fortare här, lite saktigare där, lite utdrag. Alltså. Och så är det med allt. Liksom. Grupparbeten i skolan, och nej, vi gillar inte det. Men okej, vi gör ett grupparbete. Det här är det vad man ska kalla för. Är man en grupp eller man är två? Nej, ett par. En par. En par. En par. Till var lampan. Det blev ju mörkt. Där, det blir mörkt tidigt. Nej, men nu kör vi bara. Nu kör vi. Dags för lager två. Ja, det är tråkiga lagret. Kan ja, vi tog lite kafferest här då efter första lagret och väntade på att det skulle torka färdigt. Och det har vi gjort. Alltså det torkade väldigt snabbt. Det torkade väldigt snabbt. Ja, så att nu kan vi börja liksom där vi målade först. Men det är så tråkigt med det andra lagret. Så tråkigt. Det är då man känner att man vill fuska lite grann och tänka att
Det är nog ingen som ser. Nej. Mm. Jo, fast det är det man ser. Mm. Man ser att vi får ställa att... Ja. Så, vi kämpar oss igenom lager två här nu, lite snabbt. För er så kommer det gå så här snabbt. Så, snabbt gick det. Ja. Himla smidigt. Ja, det var det. Skönt att det inte var några större jobb med det där. Väggarna målade lager två. Det har börjat skymma, så nu är det faktiskt lite dåligt ljus här inne. Ja, man ser inte riktigt färgen, men den är en helt annan färg i mörker än vad var ljus. Ja, det är den. Eller den är fin. Alltså, den är olika, men fin båda. Ja, nu ser den mer grå ut. Mm. I ljuset ser den mer blå ut. Mm. Och vi nöjer oss med målningen för idag och så kollar vi över imorgon när det är ljust, mer ljust. Jag har sparat lite färg så vi kan bättra på om det skulle vara så att vi ser. Precis. Nu ska detta få torka och vi tar och lagar mat och gör de sakerna innan vi sätter tillbaks list. Lister och någon möbel ska in och ja, men det man kan börja på med. Ja. Erik är hemma. Ja, här är han. Mm-hmm. Som på ett silverfat. vi har ätit middag. Du har ätit lasagne idag. Nu. Hampus körde Moa till fotograferingen för Lucia. Ja, de här bilderna som ska tas innan. Och vi ska försöka att få hit lister. Mm. Bära lite möbler. Sätta fast de här knopparna på väggen. Och ja, gör det vi hinner helt enkelt. Så att... Det blir lika bra att jobba på. Jaha. Hampus kommer hem och kollar oss om en liten stund så att vi har skött oss, tänker jag. Ja, vi kör på det. Hörde jag någonting om att du skulle lämna mig här uppe nu? Skulle jag? Ja. Ja. Hade du glömt bort att du lovade Elliot att hjälpa honom? Ja. Jag har klart han tunga. Ja, då klarar jag mig sen. Mm. Ja. Men då kanske ni kan hänga med Erik ut istället. Då ska jag pilla på lite grann här så får ni se när det kommer in. Japp.
Nu är det vinter. Nu hjälper jag Elliot med hans skoter. Han ska ju lämna in den på verkstaden för att fixa den inför vintern. Jag har kört fram släpkärran. Elliot ska köra fram sin skoter. Ska se om man får igång den. Den är rätt svårstartad. Ja, det blev ingen skoter framkörning av Elliots. Släpvagnen, den startar inte, den är helt stendött. Får ett nytt försök imorgon. Se om man kan ladda upp batteriet, men ja, så är det med skotrar och batterier. Det måste laddas, annars funkar det inte. Så vi gör ett nytt försök imorgon, se om vi kan få fram den. Jag återkommer. Så har vi alla dragit vårt strå till stacken här i detta rum. Morning. Bära tungt, det var den här killen som fick göra det, tänker jag mig. Jag var inte här då, jag höll ju på med annat sån här Lucia-relaterade prylar då. Det är hans minne ni fick bära. Ja, det är bra. Erik och Erik junior bar. Så att vi har fått in grejer här. Linda har gjort sin del i det hela, tänker jag. Nu jag sitter här, men jag har precis läst bok för Birk som såg. Ja, precis. Jag tänker att det här är Lindas liksom arrangemang att få dit grejerna och lite lampor och så vidare. Ja, jag tror att vi ska... Det är ju inte klart. Nej, här är det ratkar där. Sladden här ska sättas upp, men vi måste leta åt nya sådana klipper och sätta fast den med. Ja, det är lite så här. Vi ska pilla på lite grann här inne och fixa så att det blir helt klart, men det är ändå fantastiskt klart för det var ett endagsjobb. Alltså, vi började verkligen en dag. Vi hade gjort någonting innan. 9:30 idag. Ja. Började vi. Ja. Det är bra gjort, tyckte jag. Ja, visst är det bra gjort på en dag liksom, att få till ett rum på detta vis. Ja. Och nu ska Birk ta och sova här i sitt nya fräscha rum. En sak tycker Birk fattas. Vad är det för någonting? Stjärnorna. Som var på väggarna innan. Vi skulle ha maskerat varje stjärna och sparat dem. Behållt stjärnor. Blåa stjärnor. Ja, det hade blivit bra. Eller så får vi lösa det med nya stjärnor. Vi kanske kan ha sådana här, åh gud, hur omodernt är det? Inte det, men nej. Självlysande stjärnor. Nej. Ja. Det gick vi helt över gränsen. Det är väldigt omodernt, säkert. Nej. Ja. Nej, vi fick avslag på våra idéer. Okej, men vi ska se. Birk vill ha stjärnor. Vi får fixa stjärnor på något sätt. Jag tror att ni kommer få se det här rummet. Eller tror ni kommer få se det här rummet i dagsljus. Mer färdigställt. Förmodligen i nästa video. Nu ska vi säga tack och god natt till Birk. Ska Moses sova med dig? Okej, vi får se om det blir så. Tack och god natt till Birk. Vi ska säga tack och hej till er. För nu ska vi runda av den här vloggen. Och Birk vill ha Moses här. Men Moses har ju en egen vilja, så vi får se vad han gör. Han är väldigt stark vilja. Jag ska sova med mig. Hörrni, nu säger vi så. Ha det så bra. Tumma upp den här videon om du gillar det. Skriv en kommentar på vad du tycker om rummet. Prenumerera på kanalen om du inte gör det. Följ oss på Instagram. Ni vet, det är många saker ni ska komma ihåg här. Så ses vi på livesändning imorgon, lördag kväll 21:30. Då vill ni hänga med oss, för då är det också quiz med fina priser från Rutasoka. Ja, ses då. Ha det gott!